Den Johan 11, det är okända. 10 grader vänster, avstånd 62. Ett ekko, fart 300. Höjd 1000. 11. Johan 11, avsikt typ identifiera. Typ identifiera, uppfattat. 11-4, Öland södra. Kåban. Tjugo höger och 10. 11 kontakt, jag leder. Johan 11, typ frågas. Typ IL 38, rysk nationalitetsbeteckning. Kåban uppfattat, IL 38, rysk nationalitetsbeteckning. Ja, uppdraget slutfört. Svenska flygflottiljens huvuduppgift i fred är att utbilda och vidmakthålla krigsdugliga förband. Sammanlagt produceras cirka 60 krigsförband innehållande 7500 personer. En annan viktig uppgift är att upprätthålla beredskap. Spaningsdivisionen bevakar våra omgivande havs- och kustområden. Luftbevakningen, stridsledningen och jaktdivisionerna bevakar vårt eget och det omgivande luftrummet. Jaktflottiljens uppgifter har med tillförseln av attack- och spaningsviggen förändrats och F10 står nu på en stabil grund inför framtiden. Skånska flygflottiljen har nu och framgent stora, viktiga och stimulerande uppgifter som en av hörnpelarna i det svenska flygvapnet. Vi har sett en del av den verksamhet som förekommer på F10 dagligen och visat att F10 står väl rustat för att möta de krav som ställs på oss idag och de som kan ställas på oss imorgon. Skånska flygflottiljen sover aldrig.